Nu ska jag kicka igång och göra en riktigt smaskig bärpaj. En enkel, snabb och framförallt väldigt, väldigt god och knäckig paj som är mitt bästa tips till er om ni ska göra paj till hela tjocka släkten. Tar jag och smälter smör här. Det doftar ljuvligt. Och sen när det är smält, då ska jag blanda i alla ingredienser på en gång i den här grytan till själva smeten. Vi har havregryn, vetemjöl, bakpulver så att den kommer resa sig lite. Sirap och grädde som ska bli lite så här knäckkola-aktig. Det är nästan som en mix mellan en kaka och en paj faktiskt, om man ska vara helt ärlig. Så att den är verkligen dunderenkel. Så vi lite havregryn och det tycker jag är så himskans gott i paj. Dels får man en skön crunch till det och sen blir den liksom lite matigare inte minst. Så havregryn tycker jag är väldigt, väldigt bra. Även när man gör smulpaj har jag alltid lite havregryn. Så, bakpulver. Som ni märker så ögonmåttar jag hej vilt här, men det är för att jag har gjort den här så många gånger så jag vet precis hur mycket det ska vara varje, hoppas jag. Tar vi lite salt och det är någonting ni inte heller får glömma i era pajer. Balansen i alla kakor, i pajer. Så vill man ha lite salt för att liksom möta upp mot det söta och inte minst så bygger de lite mer smak. Nu ska jag bara i sirap och grädde. Så, sen är det bara att röra om det här till en härlig smet. Vaniljstång passar jag på att hämta i skafferiet också. Den ska jag ta och snitta upp, skrapa ur själva frönen med baksidan av kniven brukar jag använda. Så ska jag blanda det med bären som ska gå i pajen. Lite socker också, men inte för mycket för att här vill man liksom att bären ska få ge lite friskhet till den söta pajdegen. Nu så kommer jag som sagt använda en blandning på lite hjortron, lite hallon, lite blåbär. När vi kommer till äppeltider, ja men då kan du använda äpple. När sommarens olika bärsäsonger avlöser varandra, ja men då tar du det du har tillgång till. Tar man bara och trycker ut smeten i en form för att sen toppa med bären och trycka ner dem lite med hjälp av en sked bara så de kommer ner i smeten sen. Kommer det bli otroligt gott. Så ska vi på med bären. Och bra om man inte får med för mycket vätska om det är så att ni har frysta bär. Så kommer smöret, grädden, sockret, sirapen koka ihop liksom till en god härlig kola. Och just den här ska man kanske inte servera med en söt vaniljsås eller kanske en söt glass utan kanske hellre välja en grädde fraiche, alltså grädde som man vispar upp med crème fraiche eller yoghurt. Det är väldigt, väldigt gott till det här. Så där, färdigt. Nu ska det här bara in i ugnen. Ser ni hur snabbt det har gått? Åh, hjälp vad gott det luktar. Ofta fantastiskt av den här pajen. Kolla in vilken buffé jag har gjort. Vi har ju den här fantastiska tacopajen där man verkligen tagit in tacopajen in i 2015 känns det som. Med sina härliga lager och tortillabröd fullsmäckad med goda grejer och inte minst härlig ost. Den här måste ni bara prova. Supergod tillsammans med den här savoykålsalladen med bara en citronett och solroskärna och lite rödlök. Den är också jättegod till lökpajen. Allt här är gott idag som ni gör. Men den här löktarten rättare sagt med smördeg i botten som blir frasig god. Och sen karamelliserad lök och salvia och inte minst massa goda ostar på. Och sist men inte minst, vår goda bärpaj med sin havreknäckiga smet runt omkring, eller degen. Sätt igång och baka hörni. Vi ses. Hej då!